folk i en februar 2011. Nu står jag här uppe. Jag är lite på massutskiftning in mot extern skog. Det är ju ett plundre som arbetar så här ser ut. Och du har ju det så här röret här. Det är ju alla kablarna till signalanlägg och telefon till järnbanan. Så det måste ju ta häftigt det och hänga upp här. Och så har du ju tågen här också. Så hämt till del som plundre som det där. Det är ju kallt och fint väder idag. Jag tror också lite rått. Och en 2-3 minusgrader